den här och sen vänder du snett igenom igen sen. Höga skänken långt fram. Ja, bra. Ja! Bra! Prova att vända snett igenom där eller mot mellan ko och ben eller någonting. Så försöker du göra den halvbågen med. Vänd halvt igenom här och kom ut med E. Så gör du den. Prova att göra den halvbågen med. Samma här. Gör likadant som du gjorde här på serpentinen, att du vänder ifrån väggen så att hon har liksom att man har förbereder och hjälper henne. Ja, bra. Ja, jättebra. Bra. Ja, bra. Klappa henne där. Ett varv, så får vi se någon travmärkning och sånt.